Tjena, det är Hampus här och välkomna till Rollercoaster Tycoon 3. Det här är mina mål nu. Besökare i parken 600 och besökare i rent poolkomplex 150. Hittills har jag bara 540 besökare i parken. Men det ska nog bli ändring på det tror jag. Om jag bara får fart på mina grejer här. Fattar inte hur man kan fixa lagget på natten. För det verkar alltid vilja lagga på nätterna. Men ja. Okej, ny attraktion. Loopaloopen. Vi kollar vad det är för något. Jag fattar inte hur det kan vara så få i poolkomplexet. Se om jag kan göra lite grejer för att få fler. Man borde finnas fler grejer här typ. Typ bubbelpooler till exempel. Det brukar vara väldigt framgångsrikt. Och bra om man vill svalka sig. Fast bubbelpoolar svalkar man sig inte i. Och då gör man kanske. Men ändå. Vad är det här? Vågmaskin. Det ska vi ha ju. Smälla coolt. Så jag testar det. Kan inte sätta ut det här eller? Nähe. Där. Ja, det är för att det stegar och grejer. Ja, det är därför. Vi kan sätta tre på varje sida här då. Ja, det gör inget. Bara vi har lite våg i det i alla fall. Se om den kan starta så jag kan se. Ja. Nice ju. Skitcoolt. Vi kan sätta på den här sidan här faktiskt. Dupidupap. Där. Nu blir det natt igen. Det är inte så laget nu längre i alla fall. För jag har dragit ner settingsen lite. Så det är inte så extremt högt. Ja, men inte Mixmaster det. Kan jag inte stänga av den på något sätt? Bu. Man borde kunna stänga av den här. Här. Där. Okej. Okay. Nu. Så. Så vad skönt. Jag vill inte ha fler sådana här. Kontrollerna för Asia 1 har gått sönder. Vilken är det då? Det är väl denna. Ja, ah, det gick fort. Okej. Okay. Ah, ja. Nu har vi bubbelpoolar. Ska jag ha någonting mer kanske? Vi kollar vad som finns här. Vi har duschar. Det är bra. Kan sätta så här kanske. Så. Tror det räcker så. Okej. Okay. Någonting mer? Nej. Jag tror vi kan nog sänka priset lite på internet med. Vi sätter det på gratis och ser hur många som kommer. Okej, nu räcker det för den. Kanske någon affär eller någonting här kanske skulle vara bra att ha. Sätter ett dryckstånd här. Så man kan dricka bara. Okej. Så. Kan folk komma och köpa där? Jag kanske borde bygga en ny dalbana kanske för att få fler besökare. Ska nu göra det faktiskt. Här. Okej, nu bygger vi oss en egen bergdalbana. Utav stål. Du förstår, en man med ballad av stål måste bygga en bana. Utav stål, för att matcha. Golvlös bergdalbana. Luftbana, lutande bana. Eller snurrande stål. Snurrande stål, ballad av stål. Det passar ju perfekt. Okej, ska jag ha den här eller? Ja, ah, det blir bra. Det är typ det mest öppna utrymmet jag kan hitta just nu. Som där coolt om det typ åkte upp för det här berget typ. Det skulle man kunna testa att göra. Se om vi kan sätta den här. Typ så här. Vi kan börja på marknivå tror jag. Ja, ah, fast fel håll. Fel håll det. Fel håll. Oj shit, nej. Nu tar jag bort hela banan, det var inte meningen. Om mitt inspelning så är den kraschat typ mitt i videon, då får ni ursäkta så hemskt mycket. Då får jag försöka sätta igång det igen. För det har varit så på senaste tiden. Jag vet inte varför det har blivit så, men om jag bara upptäcker att det kraschar, då kan jag bara snabbt sätta igång det igen. Så mister vi inte så mycket utav spelet, eller vad man ska säga. Okej, sätt lite vanliga. Lite vanliga banor där, så. En till. Sen ska man ha sån här. Vad heter det? Skiftar liftkedja. Liftkedja som liksom hjälper banan upp. När den ska gå uppåt så att säga. Okej. Får nog göra lite sån här tror jag. Ja, det här blir jättefint. Okej, det blev inte som jag hade tänkt mig. Men ja, ni fattar idén. Ganska snyggt blev det i alla fall. Okej, jag ska nog ta och snurra den här. Jag får nog ta och sätta den rakt där först. Så.
Jag ska bara ta jämna ut den här marken här, för det var inte så snyggt när det var så här. Det här går ju bra. Shit, vad fint det blev. Ja, det blev inte som jag hade tänkt mig. Ah, oh, shit. Ja, det får duga. Det behöver inte vara så snyggt. Ja, men herregud vad fult det blev. Ja, det får duga. Vad händer? Radiobåtar. Det kan vara kul. Så regnar det med. Jättefint. Okej, nu fortsätter vi. Vi låter den gå här lite så här. Sen skulle vi kunna ha lite längre upp. Så det är lite så här med. Ha. Okej. Då så. Nu kan jag ta den längre upp. Shit, jag får då ta bort den. Så. Nu så. Hade jag ingen liftkedja på den? Nej, hade jag inte det? Vänta. Måste kolla. Jag hade inte ens någon liftkedja på den. Det var så konstigt att den inte gick. Eller? Vad snackar jag om? Det gick ju. Okej, man kan inte ha på den tredje lutningen där för att få liftkedjan. Man måste ha så här. Okej, det gör inget. Nu. Nu, mina damer och herrar. Nu. Nu kan vi snacka om fritt fall nästan. Så, kan jag göra fritt fall då? Se. Så här då. Jag kan inte göra fritt fall, men det är nära på er. Vad är det här? What? Skifta vagnläge med att åka framlänges, baklänges eller snurra fritt. Ah. Ja, men det är ju klart att vi ska snurra fritt, så blir coolt. Ja, oh, folk kommer dö när de åker där. Okej. Okay. Och här ska vi ha att den skiftar till att den åker baklänges. Så blir coolt. Ska den gå upp lite? Så här kanske. Och så skiftar den här. Framlänges igen. Och sen. Sen kan vi ha en looping här tror jag. Och då ska den vara fritt snurrande. Nej, vänta nu. Nu hade jag så att den hade varit fritt snurrande va? Ja, det hade jag. Sen om vi ställer om den till framlänges där. Så. Sådär. Och så fritt snurrande. Och sen gör vi en loop. Tror jag. Eller en korksnurr. Eller en loop. Finns det inte? Jo, loop. Vänta. Jag har inga loopar. Jag har inte fått dem än. Ah, ja. Jag vill köra på korkskruv. Det blir bra. Det är också kul. Där. Så. Vänta. Där. Men det fanns ju en halvloop där. Ja. Skitsamma. Okej. Nu. Svänger vi hit. Och nu kan vi låta den här avsluta sig självt. Då är det en sån här liten auto. Avslutningsgrej här. Så, perfekt. Snygg den blev. Jättesnygg. Jag kanske borde göra det här området lite större här. Där man börjar. För oj shit, vad mörkt det blev. Ja, ni ser väl. Ja, nu är det just igen. Man kan ha satt den ner lite längre här faktiskt. Ta bort lite här. Så att vi har fler sådana här plattformar där man går på liksom. Okej, nu kan vi bara sätta en sån. Vi ska ha den här faktiskt. Oj. Vi ska ha... Utgången ska vara där. Och ingången ska vara... Där. Okej. Nu ska vi se. Nu sätter vi bara lite körgångar här. Ska vi snart få känna på kraften. Så börjar dalbanan. Som jag byggt själv. Och ska vi ha en gång. Där. Så, där kan bli intressant. Får nog öppna den först, tror jag. Så. Så man kan öka vagn... Vänta, om vi stänger av den igen. Och så kan man nog öka vagn... Vagnmängd där. Antal tåg. Så att de åker fler gånger, liksom. Okej, nu är det så. Så att så många som möjligt kan åka samtidigt. Okej, nu kan vi sänka priset lite så att många åker. Sen är det bara att vänta och se. Varför går de in dit för? Det är utgången liksom. Det kan inte vara så många som vill... Au, funderar på att säga upp sig. Nej! Nej! Vad kan jag göra för att hjälpa dig, min vän? Är han inte glad nu alltså? Ta bort den här skiten. Au. Här. Vad ska jag göra för att få han glad då? Jag tror man kan kolla hur glad de är här. Oj, shit, han gråter ju. Hjälp. Hjälp, vad ska jag göra? Det här.
Klicka här om du vill utbilda den anställde. Det kan vi göra, då kanske han blir glad. Utbildning kostar 50 dollar är det. Ah, nu blir han glad igen. Gutt. Ah, ja. Det var väl allt. Men du, jag vill kolla här hur det går här. Men det är ju ingen som vill åka ju. Det är det folk som åker. Det är ju folk som åker. Nu ska vi se. What? Nej men. Det är ju ingen lift. Det är ju ingen lift här. Ah, shit, nu måste vi stänga igen. Det är ju ingen lift här ju. Varför är det inte det för? Där ska det vara en lift. Varför är det ingen lift här? Det kan ju vara en lift här. Men där är det ingen lift, för den går så. Ah, okej. Okay. Ah, vi får ta bort det här. Vi får ta bort det här. Okej. Okay, vi måste ha sådana här korta då, alltså för att det ska bli lift. Ah, ja. Det här kommer inte bli så bra, hörni. Men vi gör en liten tunnelväg här, det gör väl inget. Det blir så bra så. Spån upp här. Spån upp här. Sen borde vi bara kunna connecta den där, tror jag. Om vi drar ner den där. Okej. Jag är inte så bra på det här. Där borde de connecta, typ. Så, nu ska vi se. Nu är det väl lift på den här. Nu är det lift på den här. Så. Nu testar vi igen. Vi testar åker den först och främst. Kan jag bara testa här. Nu ska vi se. Nu åker jag här i den här. Kedjan går nedåt, men jag åker uppåt. Det låter bra. Okej. Lite coolt så här med att det är uthuggningar i berget eller någon, fast att det inte var meningen. Lite snyggt ju. Vad är det för något? Ja, det måste vara den snöda grejen. Det här går bra ju. Jag tror man kan ändra hastigheten för liftkedjan sen, men ja. Det fixar vi sen i så fall. Oj, oj, oj. Det är dött av åkarna. Shit, vad högt det är. Jäklar. Det är nu det blir så här, det är fritt snurrande nu. Det här kan bli spännande. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Åh, då åker vi! Ah! Nu börjar det snurra här. Shit. Det var inte så mycket snö ändå. Fast, oj, shit. Shit. Wow, wow, wow. Åh, jäklar. Oh, shit. Åh, shit, jag hade dött. Okej, bort. Kolla här. Kolla vad de snurrar. Ah, ja, det var kul. Nu kan vi öppna den här. Nu är den säker igen. Nu är det bara att spola framåt och se hur många det kommer här. In med er. Och min fasansfyllde grej. Jag kan sänka priset lite till faktiskt. Kommer det fler? Det är ingen som vill åka här. Det är verkligen ingen som vill åka här alls. Om det nästan är gratis då. Nu ska vi se. Ny attraktion. Flygbåt. Du, om vi får koll på den här först så är det bra. Men in då, snälla. In med er. Det är inte så farligt som det ser ut, fastän att folk har dött i den här tidigare. Men det var ingen människa, det var Superman. Jag vet inte vad jag snackade om. Men det blir nog bra. Men kom igen. Är det ingen som vill åka här alls? Det är inget farligt alltså. Åh nej. Nej. Det slutar ju här ju. Ja, men då är det inte så konstigt att det inte funkar. Jag får fixa det här på något sätt. De ska ju connecta här. De ska in dit. Men den vill inte in dit. Varför är det så? Varför är det så? Den vill inte gå dit alltså. Så. Så. Nej. Den vill inte svänga alls då. Ah, ja, vi gör så. Nu. Nu är det kanske fler som vill åka. Okej, det blev ett litet hål här, men det kan vi fylla ut med blekpalm. Så. Perfekt. Perfekt. Nu börjar det komma folk. Vi kan nog höja priset lite nu igen. När det är så många som tycker om den här.
Alltså shit, jag hade dött av åkarna. Kolla här. Nu kollar vi på någon som åker här bara för det. Här. Kan man inte kolla på dem? Nej, man kan bara kolla så här. Okej, okay, det är okej. Okay. Alltså shit. Nu kommer de här. Ah! Hjälp. Vad fort det går. Det går skitfort ju. Åker till slut på nolltid. Kan man öka antal varv? Borde man väl ändå kunna. Här, vänta nu. Hastighet, livskedja. Kan man öka den med ju. Öka till högsta. Hur snabbt går det egentligen? Alltså. Ny attraktion. Mini-helikopter där. Låter kul. Antal varv här. Vi kör två varv. Det blir lagom. Kolla på liftkedjefarten här nu då. Jäklar vad fort det här kommer att gå. Shit. Nu ska vi se. Det är bara sista vagnen kvar. Den ska fyllas. Man ser ju ingenting. Borde se ut lite lampor sådär. Ja, det gick inte. Gick inte så fort men. Ja, ganska fort kanske det gick. Men ja, i alla fall. Nog om denna bana. Kan man ha så här ljus på i banan? Så inte det finns här. Nej. Okej, okay, skit i det. Skit i det här du. Okej. Okay. Vad ska vi göra nu då? Skulle du kunna lägga till en till vattenrutschkana faktiskt? Nu har jag över 600 besökare ju. Så kolla här hur långt jag kommit här. Ah, besökare i en polkomplex. 150, jag har nått mitt mål! Nu är det bara besökare i parken kvar. Kan ta ett tag. I minst 4 månader. Jag vet inte hur många månader jag har hållit på nu, men snart är jag uppe där. Snart är jag där jag vill vara. Okej. Okay. Vad kan vi göra nu då? Här skulle vi kunna anlägga någonting. Inte anlägga, alltså bränna upp, men vi kan skapa någonting. En barnattraktion till exempel. En cirkus! Klart vi ska ha en cirkus! Det här är ju ett tivoli. Det är faktiskt inget tivoli, men cirkus ska man ha. Vi vill ha den på gränsen här, tror jag. Nu funderar Gunnel på att säga upp sig, det var inte bra. Utbildade vi han med. Jag vet inte om han blev glad, nu jag skiter fullständigt i om man säger upp sig eller inte. Han menar jag. Det är en han. Det är så coolt med cirkus på vatten. Kolla här. Vi säger det. Okej, ingång där, utgång där. Så, då är det bara och göra så här. Så här tror jag. Så. Och sen en utgång här. Så. Ny attraktion. Virvlande dervischer. Jag tror att om jag använder vanlig gång här så tror jag att hela, liksom, hela marken här färgar om sig till samma färg som... Oj, shit, vad gjorde jag nu? Nej. Ah, det gör du visst. Så. Då använder vi den här. Inte alls sand, men jag tänkte mer grus om det finns här. Så, nu blev det lite träaktigt då. Så vad snyggt det blev. Och jag tror att om vi använder en annan kögång så blir det nog stängsel. Eller de här, lite annorlunda med. Det gäller att experimentera om sånt här. Alltså jag vet inte, det är nog... Nej, det är samma kögånger. Okej, okay, då spelar det ingen roll. Nu är det bara att vänta till folk kommer här. När jag öppnat den, så. Kan vara bra att öppna den innan. Så, nu är det bara att vänta. Kom gott folk, det är inte så farligt som ni tror. Vi kan sätta upp en sån här banderoll här, där det står cirkus på, så kanske folk vill komma dit. Men hur man gör det då? Här. Banderoll. Bambuskylt. Här, nu kör vi. Så man kan... Här kan man välja vad det står. Cirkus. Maxima. Saxima ska det vara, såklart. Saxima. Så. Kolla, vad fint. Ingen har börjat gå in än. Ingen som vill. Åh, oh, de där två har. Jag undrar, man kan spectata den här med. Det här var så coolt. Det går. Ah, man kan inte vara inuti den. Så man kunde vara inuti den. Det har varit lite kul faktiskt, men ja. Okej. Okay. Ja, en cirkus.
Var väl ingen mer med det? Ja, gött. Jag undrar hur lång tid det kommer ta innan jag uppnår den här grejen. Åh! Så uppnår den bara för det. Fantastiskt! Du är nu sann magnet. Tack så mycket. Nyberg och Dalbana finns tillgänglig. Men nu är jag väl klar med den här parken, va? Är inte det? Tror jag är det. Jag har ju låst upp alla grejer nu. Ja. Jag antar att det var allt i denna parken. Sen kan man ju... Jag säger, spara det här. Bara spara in i den här samma. Så. Så ska vi se. Nu kan jag nog bara... återgå till karriärskärmen. Yes. Okej. Okay. Ja, nu är jag färdig med den ju. Då kan jag ju bara kanske börja på nästa sen. Men jag måste avsluta delen här innan. Men ja, vi syns i nästa del som blir del 4. Så glöm inte att vattna blommorna. Jag skulle komma på något mer bättre att säga där, men jag kom inte på något annat. Men i alla fall, hej då! We'll be right back.